Hej, det är jag som heter Fabian. Jag tror ni kommer börja känna mig fast... Samuel, Madusche, Crispus. Jag tror ni kommer se det här och mina andra kompisar. Fast jag är i New Jersey. Och jag har ett lägenhet. Alltså, vi kommer sälja den sen. Kolla. Det är så stora husen här. Det är glassaffären. Och jag saknar er. Hej då.